Sen som bara pausade eller kanske någon större fisk kommit, fast jag tror inte det. Den kan vara typ skrämd av någon annan större fisk. Det där var, det är Joss. Så ju. Bra. Snyggt. Och det där var hugg, alltså. Det där var hugg. Vita lilla, eller? Ja. Kan du ta en spö? Kom lilla gubbar, du får absolut inte springa. Första Joss. Första Joss. Alltså det där var perfekt. En hugg. Perfekt, krokad alltså. Ge mig. Det går bra. Shit. Åh, vilken... Det finns jag så alltså. Ja. Ja, alltså jag är säker, jag kommer ta den alltså. Sen... Vi tar inte på oss. Nej, exakt, men det är... Första Joss! Första Jossen! Då är de klara. Men den är ganska stor. Den är tjock. Ja, den är tjock. Det känns den, är väl... den kanske kommer ett... Har en ägg eller tror jag? Nej, men den är tjock. De borde väl vara smala efter eten, typ. Ja, exakt. Det behövdes inte, men... Ja, grattis. Tack. Säsongen öppnad. Öppnad, ja. Precis vid här. Ja. Jag tänkte, fan vad stora borre. Så nej, fan det är inga borre. Det är inga borre. Ja. Det är kanske därför abborre försvann. Ja.